Hej, Emma. Herr McCormick. Pinsamt! Jag tror Emma är Super Sander. Jag tror dessutom att de här små hattarna funkar för mig. Ja, en av de sakerna stämmer. Okej, kolobarn. Innan vi ska ut på sjön har vi några råd. Råd 1. I kanoten, kom alltid ihåg att uppskatta din partner. Hon öppnar verkligen upp sig där ute och förtjänar att få veta vad du känner. Men man vill inte heller ha en kanotpartner som pressar en när man bara vill paddla runt en vacker sommardag. Sommar? Bara en vacker sommardag? Va? Har en ny kanotpartner varje ny säsong? Kolla, Sanders svettas igenom sin flytväst. Emma, snälla, kan vi låta bli att prata om det här framför alla fiskarna? Åh, ingen fara. Du och jag ska aldrig någonsin prata mer igen. Så betyder det att Emma är tillgänglig? Fortsätt drömma, hattgrabben. För mer av sånt här, titta på Disney Channel.